Företaget utvecklar och säljer ett patenterat beslutsstödssystem för lönsammare produktion. Systemet heter e-maintenance decision support system. Normalt företagen använder mätsystem för att göra mätningar på olika maskiner och kolla om de mår bra eller finns något problem. Men när man gör det har man också stor sannolikhet att göra fel i sin mätning eller att tyda vad betyder signalen i verkligheten. Det måste bli någon koppling mellan signal och fysisk förändring. Vad vi gör att titta på problemen de har haft, deras mätningar som sparat i deras databas, kolla problemen ligger bakom det för att kunna anpassa vårt system till deras maskiner, problem och höja precisionen mer än 90%. Den här resan från forskning till kommersialisering av produkten har lärt mig mycket, bland annat hur komplex och svår den är för att nå ändå fram till kunden. De största utmaningar som vi har haft så länge faktiskt var att hitta rätta personer som ingår i teamet och marknadsföra och sälja. Att kombinera rollerna som forskare och företagare har gått så länge utmärkt, spännande, utmanande. Speciellt när vi tittar på olika verksamheter. De överlappar varandra och stödjer varandra. Kommersialiseringsresan har bidragit rätt mycket till forskning. Till exempel, nya kunder betyder nya tillämpningar. Nya tillämpningar betyder ännu mer publikationer. Och vid varenda nya tillämpning, den betyder nya frågeställningar som kanske kräver ännu mer forskning och så vidare. Eftersom jag tycker att varenda forskare har en kraft som kan utnyttjas fram ändå till att kommersialisera sina forskningsresultat. Forskare normalt behöver stöd för att kunna kommersialisera sina resultat. Och utan det här stödet skulle jag inte ha vågat ge mig den här resan. Stödet har jag fått från universitetet och innovationskontoret och tidigare kallades samverkanavdelning och från inkubator, företagsfabriken, från Almi och från kommunen. Men jag tror det här stödet, trots att det var viktigt, behövs att ökas kraftigt, speciellt i första början.